Hej på er! Idag är jag här med något riktigt, riktigt spännande. Som de flesta kanske inte har missat så gjorde jag två videos där jag testade Bianca Ingrossos sminkmärke Kaja. Jag testade ögonskuggspaletten och borstarna. Och jag tyckte att det var så himla roligt liksom, att testa liksom, influencers produkter. Att jag kände att jag gärna vill göra fler sådana grejer framöver. Så då har jag då bestämt mig att jag ska göra det som en liten serie här på kanalen. Att jag helt enkelt tar och testar influencers produkter då. Så jag har ju då testat Kaja, det som finns av Kaja. Och när de släpper nya produkter så kommer jag absolut göra videos på det också. Men sen funderar jag på vad jag skulle testa härnäst. Och då kom jag ju på att jag måste ju testa Indie Beauty, som är då Therese Lindgrens skönhetsmärke, vad säger man? Det är ju en serie med både kroppsprodukter och ansiktsprodukter. Men jag valde att bara fokusera på ansiktsprodukterna. Så jag har varit iväg och köpt alla de här produkterna och det gjorde jag på apoteket, till er som undrar. Och jag har ju då tänkt så här, att jag ska under en veckas tid använda de här produkterna varje dag. Så att jag vill dela upp det här i två videos. Så i den här första videon så ska jag kolla på produkterna, gå igenom allting, visa er vad jag köpt, vad det kostade. Och sen så ska jag visa er första gången jag använder produkterna. Så det ska jag göra i den här videon. Och sen ska jag liksom under den kommande veckan använda de här produkterna, endast de här produkterna. Och sen ska jag komma med en till video liksom, och prata om vad jag tyckte om produkterna och liksom lite recension och ifall det är värt det eller inte liksom så. Och jag har inte helt planerat ut det här, men jag tror att jag kanske filmar någonting under veckan också. Ja, under tidens gång när jag liksom använder produkterna, jag vet inte, vi får se. Men jag kommer ju också liksom visa mitt utgångsläge i hur min hud ser ut nu. Och sen får man liksom se hur det blir med huden liksom efter en vecka, ifall det har blivit någon skillnad eller inte. Och ja, men bara vad jag känner om produkterna och sådär. Så det här ser jag väldigt mycket fram emot. Det ska bli riktigt, riktigt kul. För att ni som har hängt med länge på kanalen vet att jag alltså älskar hudprodukter. Jag tycker det är så kul att testa nya ansiktsprodukter och sådär. Jag tycker det här är typ det bästa jag vet. Så att jag ser jättemycket fram emot att testa de här produkterna. Nog pratat. Vi kan ju gå in på Indie Beauty. Det är ju hemsidan då. Det står att Indie Beauty är en förkortning av Independent Beauty. Vi tycker att skönhet ska vara för din egen skull och att du ska ta hand om dig själv på ett sätt som får dig att må bra. Love yourself, helt enkelt. Åh, jag fick ju såhär BTS feelings på det där. Men det låter ju toppen och det är 100% veganskt. Och det är certifierat av Djurens Rätt. Tillverkat i Sverige. Ja, alltså det låter väl skitbra. Eller vad säger ni? Det står att produkterna innehåller extrakt från näckros och vit pion. Båda extrakten lugnar huden och är fulla med antioxidanter. Säger man så? Jag vet inte. Men det låter väl härligt? Allt för att din hud ska få maximalt med fukt och glow. Produkterna är för alla hudtyper. De här produkterna kan man ju då hitta på så här olika apotek och sådär, olika hemsidor. Och när jag ska kolla pris så ser jag att det är väldigt olika beroende på vilken sida man är inne på. Men nu är jag inne på apoteket.se, så jag utgår från den då. Så den första produkten vi har är cleansing mousse, helt enkelt. Jag har aldrig riktigt varit fan av såna här ansiktsmousse, eller rengöringsmousse. Jag har inte känt att de har gjort så mycket skillnad. Jag är en sån som vill verkligen att det ska vara rengjort på djupet. Så vi får se om jag gillar den eller inte, men den kostar i alla fall 99 kronor. Den andra produkten är en ansiktsmask och det är en mud mask. Och jag älskar ju mud masks, så det ska bli väldigt, väldigt kul att testa den här. För jag känner liksom att såna här produkter, de verkligen rengör på djupet. Och det är någonting som jag gillar. Så att jag är väldigt, väldigt taggad på den här produkten och den kostar 169 kronor. Och det är ändå väldigt mycket produkt i den, det är liksom 100 ml. Sen så har vi ett ansiktsvatten eller en toner, vad man nu kallar det. Och jag älskar ju toners, så att den här är också väldigt exalterad över. Jag är exalterad över alla produkterna för jag älskar hudvård. Men den kostade 99 kronor. Och det är 200 ml den här. Förresten, moussen, ansiktsrengöringsmoussen, den är 150 ml. Ja, den här är 200 då som sagt. Sen så har vi en dagkräm. Vi kan ta ut den ur förpackningen. Den ser ut så här då och den har liksom inget lock så, men skruvar man så, alltså stängs den så man inte kan få ut någonting så. Och det är 50 ml och den kostar 179 kronor. Sen har vi en nattkräm också. Den ser ut så här. Nattkräm som sagt, det här är då dagkrämen. Nu ska vi se, det är också 50 ml i den här. Och den här kostar faktiskt 199 medan dagkrämen som sagt kostar 179. Så att den är lite dyrare. Varför vet jag inte.
Men ja, det är lika mycket produkt i den. Nästa produkt är ett serum. Och jag älskar ju serum, ansiktsoljer. Jag tycker det är så nice. Så att jag är också väldigt taggad över de här produkterna. Ja, det ser väl ut som en liten mini av dagkrämen. Det är 30 ml i den här. Och den kostade också 200 kronor. 199 alltså. Aha, jag ser nu faktiskt att de har en moisturizing mask också. Alltså finns det två olika masker. Det visste inte jag. Men jag har ju mudmasken då. I alla fall. Nästa produkt är en ansiktsolja. Den ser ut så här och sen så har den liksom en pimpetto helt enkelt. Heter det så? Jag tror det. Och den kostar 199 kronor. Och sen, jag tror det här är sista produkten va? Det är en ögonkräm. Jag har inte använt så mycket så här ögonkrämer. Jag vet inte. Jag har väl inte känt att de har gjort så mycket skillnad. Men det kanske den här gör. Den ser i alla fall ut så här. Då ska vi se. Det är 15 ml i den här. Och den kostar 159 kronor. Så det var då helt enkelt alla produkterna. Och jag är så... alltså taggad på det här. Det ska bli så kul. Och jag känner ju ändå liksom så här ett förtroende till Tessan här. Jag tror ju ändå att hon har kommit med bra produkter. Jag har ju inte testat det här överhuvudtaget innan. Men jag känner ju ändå att det är bra grejer. De är liksom veganska. Hon pratar ju mycket om veganism. Och då har ju jag liksom den, vad säger man, fördomen. Att jag tror att det är... alltså bra ingredienser, att det inte är massa så här konstigheter inblandat i det här, utan att det är liksom alltså vettiga ingredienser typ. Det är det jag tror och hoppas i alla fall. Men jag har inget facit på det, det har jag inte. Men nu ska vi helt enkelt bege oss till badrummet för att jag ska testa helt enkelt produkterna för första gången. Det ska bli väldigt intressant här. Alltså jag tycker alltid det är så himla förvirrande så här vilken ordning man ska lägga produkterna. Och jag har aldrig liksom så här haft tanken på att googla upp det. Men nu för den här videons skull så har jag gjort det. Vi kan ju faktiskt ta att först kolla på hur min hud ser ut nu. Lite så här utgångsläget. Det var i någon av mina senaste videos så pratade jag om att finnarna som jag hade haft hade försvunnit. Och det hade de. Och de var borta ett tag. Men nu har jag lite finnar igen. Och det typ är bara bra för den här videons skull. För att då har man ju någonting att gå efter. Man ser liksom att det är någonting som är fel på huden, alltså missförstå mig inte nu, men alltså ni förstår, ja, det ska bli intressant att se ifall de här produkterna hjälper eller ifall det bara blir värre. Och sen, jag vet ju inte ifall det är så att det kan vara någonting jag ätit, för det var det jag misstänkte förra gången jag fick så här breakout, så det kan ju vara det. Men det ska bli intressant att se hur min hud reagerar på de här produkterna. Så att så här ser min hud ut nu helt enkelt. Jag har någon finna här, lite finna här. Här. Vi ska börja med cleansing mousset. Aha, ofta, det tar bort smink till och med. Så man ska börja med att blöta huden och sen så ska man massera in det här då. Vi kör. Åh, vad gott det luktar. Det är positivt i alla fall. Alltså verkligen så här fruktigt. Okej, så man ska helt enkelt ta och massera in detta då. Och sen, alltså jag tror absolut att man kan ta typ en sån här skrubbhandske för det här. Om man vill ha ännu mer liksom, att det rengör liksom. Men det känns ändå som att den här rengör rätt bra. Jag ska ta och skölja ansiktet nu. På listan nu så står det att nästa grej man ska göra är att ta en peeling eller skrubb. Men det har vi ingen av. Så efter det så är det ansiktsmask. För jag har alltid undrat så här, ska man ta ansiktsmask före rengöring eller efter rengöring? Men hur blir det då med ansiktskrämer? Men nu har vi svaret. Först rengör man huden, sen lägger man en ansiktsmask. Massera in på rengjort ansikte. Låt verka i 5 minuter. Skölj av masken och njut av ditt nya glow. Oj, oj, oj. Ansiktsmasker använder man typ så här, 1-2 gånger i veckan. Så. Vi kör. Det luktar också jättegott. Alltså jag tycker i alla fall att det känns väldigt så här tryggt att jag vet att det inte är några konstigheter i de här produkterna. Att det är verkligen liksom så här 100% veganskt och ja, det känns ju tryggt. Just att det är Tessan som ligger bakom det här, då tror jag ändå att det är bra grejer. Hoppas jag. Eller kanske skit där. Det var sjukt satisfying att lägga på det. Simma nice. Okej, nu har jag lagt på den här då. Och jag ska helt enkelt låta den vara på, alltså jag ser inte klok ut. Men den ska vara på i 5 minuter. Jag känner ju redan av att det liksom börjar hända grejer. Alltså, inte att det gör ont, men att man känner liksom att det stick till lite. Och det gillar jag med ansiktsmasker, att man känner att det gör någonting liksom. Och just att det är en mud mask som jag gillar och att det är så här charcoal i. Det är toppen. För den tar ju bort liksom så här blackheads, dead skin cells och sådär. Det svider lite typ.
Den här masken har kraft i sig. Och nu drar fläkten igång. Jag ber om ursäkt, jag kan inte stänga av den. Men jag ska nu ta och skölja av ansiktsmasken. Och så får jag helt enkelt fortsätta med alla produkterna, för vi har mycket kvar. Nu kör någon, vad mycket. Oj, oj, oj. Oj, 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 okej, vänta. Det här, oj, oj, oj. Det här var, oj. Oj, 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 vem har det? Oj, jag är helt röd i mitt ansikte. What? Vad är detta? Vad är det här? Alltså, där ansiktsmasken har legat, det är knallrött. Oj, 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 har min hud reagerat konstigt eller? Vad är detta? Åh, nu får jag panik. Har min hud typ ballat ur nu eller? Alltså, min hud är helt röd. Alltså, jag vet inte om det är liksom att huden har reagerat dåligt eller bra på produkterna. Eller på ansiktsmasken då. Det kan ju vara så, för det så sved ju, och jag kände ju av att det var någonting på gång när jag hade på den. Och det kan ju vara liksom att produkten jobbar liksom, att det händer grejer. För att alltså det är helt lent och så på huden. Det känns inte som att det är några orenheter whatsoever. Så jag tror att det är positivt det här. Men lite skraj blev jag. Nu ska vi gå över till ansiktsvattnet då. Jag gillar ju ansiktsvatten. Jag tycker det är asnice. Återigen, alltså alla produkterna luktar likadant. Och de luktar sjukt gott. Alltså jag är så röd nu. Det är helt sjukt. Hoppas det här lägger sig. Annars är jag doomed. Men det tror jag, det är inga problem alltså. Vi ska lägga ett serum nu. Jaha, den har lite så här tjock konsistens typ. Nästa grej är att man ska ta ansiktsolja och ansiktskräm. Det är alltså, man ska lägga dem tillsammans hit. Så jag tänker att jag ska blanda dem, för jag tror att man kan göra det. Ja, man kan använda oljan för sig. Eller så kan man droppa 2-3 droppar i handen. Och sen blanda i ansiktskrämen. Okej, okay, då gör vi det då. Så. Sen tar vi dagkrämen, jag vet inte hur mycket vi ska ta. Några pump. Nej, det här blir jättemycket tror jag. Ah, ja, alltså så blandar vi det här då i handen lite. Så. Det känns typ som att det är väldigt så här tjock konsistens på det. Att det verkligen så här återfuktar. Okej, okay, och sen nästa steg är ögonkräm. Den har så en kylande effekt. Och tar bort mörka ringar. Har jag det? Jag vet inte. Så då kör vi väl. Oj, hjälp, den var jättekonstig konsistensen. Den var inte, det tar jag bort. Jo, jag tror jag måste typ skaka den eller någonting. För det, den här formulan hängde inte ihop. Usch. Försök två. Så, nu. Nu känns det bättre. Sådär, det var då alla steg vi skulle ta. Oj, oj, oj. Vilken rutin jag har nu. Nattklämmen kan jag ju inte testa nu för att det är inte dags att lägga sig än. Jag får helt enkelt ta och testa den ikväll. Okej, okay, nu har jag testat alla produkterna. Och kolla hur min hud ser ut nu. Alltså det här kan inte vara bra. Det är så rött. Alltså tanken kan inte vara att det ska se ut så här. Alltså ser ni hur röd jag är i min hud? Ja, jag vet inte. Vi får se ifall det lägger sig, men... Alltså jag känner verkligen att min hud är rengjord på djupet, det gör jag. Ansiktsmasken gjorde sån stor skillnad på min hud. Och jag känner verkligen att min hud är jätteåterfuktad av produkterna som jag använde sen. Men det är just att det är så himla rött. Alltså det skrämmer mig lite. Jag ska avvakta lite och så får jag helt enkelt se vad som händer. Okej, nu har det gått ungefär, ja men vad kan det vara? En kvart, 20 minuter sen jag gjorde hela proceduren. Och det börjar ju lugna sig liksom. Sen är det ju så att jag har ju liksom automatiskt rött i huden. Alltså min hud är lite röd av sig. Det är liksom inte den här färgen över hela ansiktet. Utan jag har lite rödheter naturligt så. Och dessutom så är det väldigt kallt i mitt rum. Så det kan också påverka. Och det är kallt inne i huset också. Men ja, det har lugnat ner sig nu. Så det var skönt. Överlag, alltså... Min hud är väldigt, väldigt mjuk. Alltså väldigt, väldigt, väldigt mjuk. Och jag känner verkligen att huden är återfuktad. Så det är skitnice. Och den känns så himla ren. Så att jag är så himla taggad på det här nu. Jag hoppas verkligen att det här är riktigt bra produkter. Så det jag ska göra nu är att jag ska sminka mig. Och sen ska jag använda den här face misten. För den kunde man använda efter man har sminkat sig. Så det ska jag testa. Jag använder ju alltid så här face mist efter jag har sminkat mig. Så det ska bli intressant att få testa den här också då. Nu har jag gjort min bas och jag ska nu ta och använda den
den här face misten helt enkelt. Blunda och spraya från 15 till 20 cm avstånd. Okej, okay, då gör vi det då. Och nej, har du någon sån här jobbig spray? Nej, det har ni inte. Det ska ju vara en mist och inte så här ett sprut liksom i ansiktet. Det är inte nice, så det ska ju vara en... Ja, jag vet inte, det är svårt att förklara, men jag tror ni vet vad jag menar. Men hallå, kommer det ens någonting? De var väldigt så här subtle. Jag gillar att använda så här face mists efter att jag använt så här puderprodukter och sånt i ansiktet, för att då försvinner den här pudriga känslan. Det sjunker in på ett annat sätt när man har en face mist över. Up close, det ser riktigt bra ut. Wow, det känns som att det bara är liksom min hud. Okej, okay, nu har vi då liksom gått igenom produkterna, vi har kollat på allting, kollat priser, vi har testat produkterna för första gången och ja, nu ska jag helt enkelt ta och använda de här produkterna varje dag i en veckas tid. Och sen får vi helt enkelt höras sen efter en vecka. Höra lite vad jag tyckte om produkterna, om jag har märkt någon skillnad på min hud. Om man liksom jämför mitt utgångsläge och efter en vecka hur min hud ser ut. Ta gärna och likea den här videon om ni tyckte om den och se fram emot det här liksom testet så. Och glöm inte att prenumerera, så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!